Norge. Vårat fina avlånga grannland. Med dess roliga språk som ändå påminner om svenskan. Det allmänt dyra landet. Med fina tjejer, god mat och dess naturligt rena vatten. Men framförallt dess sagoliknande platserna. Jag ville åka till Norge i säkert 3-4 år ungefär. För som sagt, jag har sett videos hur sjukt det ser ut. Så fint, det känns som liksom att det finns bara på film sånt där. Det finns liksom inte i verkligheten. Men i den här videon tar jag med mig min bror och mina bästa vänner för att åka och bestiga ett berg i Norge. Njut av landet och bara må bra. Så är du nya till kanalen får du jättegärna prenumerera på den. Tumma upp den här videon om du tycker om sånt här content. Skriv jättegärna en fin kommentar om vad du tyckte om videon. Även fast videon precis har börjat så kan du väl skriva efteråt. Jag gjorde en väldigt, väldigt dum grej för att få en fin Instagram-bild också. Så att... Ja, ni kommer få se i videon. Men, då sätter vi igång. Vi är uppe i Kiruna nu. Vi skulle hyra en V90, vilket fortfarande är en ganska bra bil. Hon sa här nu att vi kommer få en XC60. Förhoppningsvis en T8, tror vi. Det är närmare 500 hästar, så det är 500 en T8. Kommer gå snabbare än RS4, för fan. Är det T8? Här har vi den! Här har vi den! T6a! T6a var det. Oh. Okej, okay, det är T6a. Det funkar. T6a med... Panoramat då! Okej, men det här blir en fin bil. Den här ska vi ta till Norge. Vi ska hitta på jättemycket kul. Jag och Lukas snackade om länge att åka till Norge. Sen var Ville sugen på att hoppa på. Macke och Nicke trodde att vi skulle dra supa. Men när vi berättade för dem att vi ska inte supa, vi ska upptäcka Norge. Då var de också sugna på att hänga på. Så att, men... Nej, jag såg det. Det här är sängen. Ludde, jag har datan där i. Oj, sorry. Hallå, hallå. Hej. Stänger incheckningen klockan 22. Eller går det att komma senare? Ni kan komma senare, men jag är inte här då. Hur checkar man in då? För vårt flyg var lite försenat, så vi kommer komma lite senare än 22. Jaha, nej, men det är inga problem. Ni får koden till huvuddörren. Ja, men perfekt. Fan vad skönt, man slappte fram norskan. Fan, inte ens ett puss, hej. Grejen är den att jag har ju norsk fru, så jag kan en del norska. Men jag kunde hålla den inne nu, så det är lugnt. Jag får ta det på svenska. Om ni ser det här så har ni Kebnekaise. Om ni inte vet det. Sveriges högsta till och med. Helt ärligt, det kanske fimpar BMW framöver. Jag har skön jävla bil att köra. Horunge, vad nice den här. Vill du veta vad du har där? Du kan ställa in exakt hur du lade stolen. Ja, jag vet. Jag känner den lite hård. Jag kanske ska mjuka till man lite. Kanske ska luta mig lite bakom. Nej, öppna takluckan! Det går inte, det går inte. Vad då går inte? Va? Och då det går inte? Och då det går inte, din mamma k***. Välkomna tillbaka till en ny video. Hike med Benny och grabbarna. Macke, Macke. Jag och boysen är för första gången någonsin i Norge. Och nu åker vi vidare. Fem i skiner har precis kommit in i Norge. Zooma in. Rema 1000. Det ska vara, ja, enligt våran vägguide här och chaufför och fast hela... Det ser mer ut som ett typ norska medborgare. Ja, det här ser ut som Biltema. Det ser ut som ÖB, skulle jag säga. Ja, det fanns någon banan där i alla fall. Ja, vi får i oss någonting i alla fall. Vi har inte ätit någonting. Macke sa ju det, glömde vi bort. Prime har ju kommit till Norge, det finns ju i Norge. Det fanns två smaker och de kostar bara 30 spänn här. Eller 33. I Sverige kostar de fan 100 spänn. Så man ska vara med och testa. Det finns en hydration i Sala, Metamoon, den var svingod. Så jag har höga förväntningar på de här, vi får se. Sen lite popcorn. Lite popcorn, proteinpudding. Det är djuriga bromsar. Ja. Hey, vad säger vi, Mackes körkunskaper då? Okej, okay, kolla. Det är bara så
Macke, vad fan gör du? Jag tror han blev lite... Hallå, jag tror han blev tjurig på riktigt, lite. Vad ska jag göra? Han är den enda som har lastat min körkort. Men det är lugnt. Eller okej, du måste backa lite. Kolla på den här, Nicke, stolpen. Ratta lite mer. Det där broms. Bra, Macke. Så ja! Lite... Nu ska vi se om det funkar att ladda också. Det är det viktigaste. Laddar den? Ja, det gör den. Den laddar. Såja, grubba! Kolla! Nu är vi i Norvik. Jättefint. Och det var vår som skulle boka hotell. Jo, Ludde. Och då ser vi. Här. Jättefint hotell. Och vart ska vi bo? Är det där ruggbyggnaden där? Vilken jävla småsparare. Helt ärligt. Välkommen. Ludvig Ruselius Bäckman. Vi laddar upp nu. Imorgon bitti går vi upp tidigt. Vi käkar frukost, laddar upp batterierna. Imorgon ska vi försöka hajka typ. Vi går upp handlar, sen åker vi. Nej, vi går upp efter frukost. Ja, och går upp efter frukost, packar, byter om. Åker bil hela vägen till slutet av Lofoten. Vi åker och vänder i slutet av Lofoten, sen tar vi där. Eller? Hur långt tid tar du åka dit? 5 timmar. Ja, vi har 5 timmar på oss att planera. Sådär, vi jobbar på med 5 timmar sömn. Frukosten. Jag vet inte så Lukas filmar den. Ja, jag vet inte. I alla fall, den var väl helt okej. Nu rullar vi då mot Lofoten. Får se hur vi gör, men förhoppningsvis ska vi åka hela vägen ner till Lofoten. Och det är ändå en 5 timmar bil nu, så att vi har ju Macke bakom ratten, så det är ingen fara det här. Har inte så mycket mer att säga, har ni någonting att säga? Ska det bli en rolig dag? Nej, det ska inte alls. Ja, han står och borstar tänder för han glömde tandborste igår. Så han svängde in på Rema 1000 och köpte tandborste, vatten, tandkräm. Vi laddar upp med lite Prime idag igen. Helt ärligt, Prime är inte värt hypen. Ja, den är ju inte... Alltså, den finns ju i Norge, så det är ingen farligt pris i Norge. Nej, det kostar ju 40 spänn stycken. 33 var det? Ja, norska. Ja, det var ju samma som svenska. Nej, det... Ville sa ju det. Typ. Ja, i alla fall. Den här var helt okej ändå. Fan vad vi suger på Logans snopp just nu. Men det har jag gjort det i alla... Det, alla det har jag gjort i alla år ändå, så det spelar ingen roll. Alltså är vi på bron över in på väg till Lofoten. Vi har kollat nyss på kartan, det tar 3 timmar till för att komma allra längst in i Lofoten. Så vi ska sitta 3 timmar till. Vi har redan suttit 3 timmar känns som. Hur länge har vi åkt egentligen? Ja, typ 3 timmar. Ah, fy. Ja, nu hamnar vi vid någon galleria. Det första stoppet efter typ 3,5 timmar kanske vi har åkt. Ungefär, någonting. Vi ska söka upp en restaurang. Få ge oss lite lunch. Åka sista 2 timmarna. Ska vi testa det här ballongen? Det var det du sa, Lukas. Kolla. Det hade varit lite gott. Den börjar sitta bra. Det gör det faktiskt. Kolla den här specialen. Egg, bacon, ost, ketchup. Och sen söt pommes till. De andra jävlarna tog vanligt. Det blir en del kals nu, men... Ska hajka. William säger att vi ska ut och hajka i 10 timmar, så... Får se. Jag sa det jag vill. Jag införskaffade mig ett par hike-glajer inne på Coop. Tyckte de satt jävligt bra. Grejen är den att vi ska in på Biltema nu. Så vad ska vi ha, Ville? Ska vi ha en sovsäck? Ja, vi ska ha en sovsäck. Och sen ska vi ha kniv. Och kniv är viktigt. Det är fan när vi stöter på björnar eller ormar eller fuck vi kan stöta på. Men vi tar det här, eller varsin. Biltema, de kan sina grejer när det gäller camping. Vi har åkt. Så långt man kan åka nu med bil på den här vägen i Lofoten. Vi har kommit till liksom änden av Lofoten. Vi är liksom vid runden här där man vänder tillbaka. Vi ska upp nu och kika om vi har potentiellt ställe vi ska upp till och sova här i natt. Vi har sett många fina ställen dock på vägen hit. Jag tror inte vi kommer stanna här. Det tror inte heller. Jag tror vi hittade ett ställe det där de tog de här bilderna när de hängde och det såg ut som att de hängde över. Ja, det ligger typ 1 timme härifrån. Ja. Jag tror nästa vi kommer dra dit. Men vi får se. Ja, vi går upp här och kikar runt lite hur det ser ut. Häng med. Man är ingen hajkare i alla fall. Hur länge har vi gått? 2 minuter. Ja, det är fan.
är också trött. Det är jävla fett då. Ryten. Ska vi åka dit, den här videon? Eller där man kunde hänga? Alltså det är fyra mil, det är som till Västerås. Vad sa du till Västerås? 20 minuter, det tar en och en halv timme. Vi håller på i alla fall att planera vad vi ska. För här kan man inte, alltså det är ju ett tält där. Vi kan inte parkera här, det är som också. Nej, det är, man får inte parkera här med 6 timmar. Ja. William säger att vi ska, alltså ni fattar inte jobbet, vi har gått nu, seriöst. Hur långt tog det upp i? 3 minuter. De jobbigaste 3 minuterna i hela mitt liv. Klockan är fan snart kvart över 4. Ja men åker vi nu så är vi där 5:30. Mm, sen bara börjar gå. Ja, då kan vi dra dit, om man orkar köra. Okej då hörni, nu är vi på G. Nu ska vi upp för berget, vi hittar ett fint berg som är ganska populärt. Som många hajkar på. Och sen är det någon fin strand och grej på andra sidan. Vi har hittat, det här får bli vår destination i alla fall. Vi har 2 tält med oss. Liggunderlag, mat för kvällen, sovsäckar, dricka. De har jävla massa bärs med sig. Ja, vi har vad som krävs för att överleva nattskogen. Vi har Macke kickar vänsterfilen. Nej, men vi har kniv också om du kommer en jävla... Nej, jag har fortfarande med kniven. Är du seriös? Men pausa här, ska jag springa och hämta. Ska du? Aha, ja, det får du fan göra. Vi har aldrig börjat hajka. Bra, Macke. Snart har vi en kniv med oss också. Tänk, fattar du om det skulle komma att vi behöver använda kniven? Vilken tur det här var nu. Att... Jag tror tyvärr inte dock vi kommer behöva använda. Nej, jag tror inte heller det. Vill veta det värsta? Jag hade ju med mig kängor. Men det, vi ska ju gå en stig. Och det fick inte plats med kängor och de här. Och kolla här. Om du ser du att du har gått sönder här. Ja, det är min också säkert. Och den här har öppnats upp. Så det är så här metallgrej som kan ligga. Du kommer få skasa deluxe. Skava. Därför köpte jag lite bättre strumpor. Jag är inte tunna som du. Och sen jag fick inte ha mina kängor för Ludde. Fan, helvete vad fula de är. Låt de här fula. Bra, Macke! Vill. Så, Macke här med niven. Han vet du. Aningen lökig. Micke, vad tror du om den här trippen då? Jag tror det kommer bli jobbigare än vad vi tror. Alltså. Ja, men jag tror ändå det kommer bli... Jag tror det kommer bli väldigt fint. Jag tror det kommer bli en resa för livet. Eller nu pratar det som att vi ska gå i flera dagar, men det kommer bli ett minne för livet. Kanske inte det. Det kommer bli jättebra. Det kommer bli mysigt där. Hälsningar, kusin, vitamin. Och de 3 idioterna. Kolla vad fint det. Nej, det blir bra. Det blir bra det här. Det bara rinner för sig. Hallå, helt seriöst, hur länge har vi gått? Nej, vi har gått i 10 minuter, jag sa på den när vi var vid bilen. Ja, men hur långt har vi gått i backen? 1 minut? Nej, men 2. Vi har gått 0,69 kilometer, så 700 meter. Vi har 2 kilometer i backen, vi ska gå nu. Jag vet inte hur mycket mer jag ska filma, för jag vill fokusera på att gå. Jag är redan helt slut. Jag och Nicky alltså. Våran kondis, den är inte på topp. Men vi byter ihop. Det här ska vi göra. 2 kilometer för fan, ingenting. Första vattenpausen. Vi har gått i... 5 minuter, känns som 50. Det måste ju vara däremellan. Ha? Ja, det är faktiskt sant. Ja, det kan inte ta mig en timme totalt. Nej men, det skulle, om det är sån här väg. Ja. Ja, det var ju så vi gick i Island. Ja, det var ju så vi gick i Island, vi gick bara rakt ut. Ja men alltså så här, jag sa ju själv, det borde ta en timme max. Så det skulle vara 2 kilometer. Ja, alltså jag vet inte vad mycket mer man har att säga. Nu börjar det bli löket, nu börjar det bli, man är helt dyngsur. Vad säger du? Jag är inte svettig. Vi ber till gudarna att det finns någon jävla vatten där uppe. Så. Fan snälla någon, det här är ju bara uppvärmningen. Ja, det är helt sjukt varmt där. Men det blir nog bra. Hur fan. Lofotpils. Ja, grabbarna har ju dragit in på första pilsen. Det kommer halvvägs upp. Om ens det. Ja, men det är fint. Fin utsikt. Vi tågar vidare. Det ligger något i den. Ja, jo det gör det. Kan så mycket mer. Jag kommer räva upp den här bilen alltså. Oj, det går ju någon fattig. Vi kan inte gå upp där, alltså det orkar jag inte. Det är ingen, går inte upp dit. Hur är de där uppe? Macke, vad har vi för plan nu då? Vill du förklara? Ja, om du zoomar in där nere på det ljusblå vattnet så ska det finnas en strand. Där tänkte vi ta ett dopp. Sen går det en sandstig hela vägen upp till bortre toppen. Det är, alltså det, vi snackar, det är svårt att säga med ögon mot, men det där är nog 1 kilometer bort. Ska jag kolla långt bort där? Ingen uppkoppling alls här, så det kanske är kört. Mm-hmm. Planen är i alla fall ta sig ner. Vi ska bada tillsammans. Mysigt, jättemysigt. Sen ska vi... 3 kilometer ungefär. Inte om man går alltså, rätt över så. Kanske man går så, alltså går vägen. Ja, kan det vara 3? Fågelvägen 3 kilometer. Men jag kan ha råkat tagit bort klippan också. Alltså det
här är som på film alltså. Helvete vad fint det här är. Helvete vad fint det här är. Åh, jag skulle vilja att ni bara ser det här. Alltså det är helt fantastiskt. Vad säger du Nicolas? Helt fantastiskt. Alltså helt fantastiskt, men det är mest fantastiskt för att jag vet inte, liksom det andas så bra i min keps som jag har på mig. Det är helt sjukt. Det känns, alltså jag svettas typ ingenting. Abbo, helt sjukt. Nej, det här var jättefint alltså. Jävlar vad fint det här är. Ja. Once in a lifetime det här. Men kolla hur långt vi har kvar upp. Ja, jo. Helvete alltså. Jag vet inte om det är svårt att se på kameran, men det är jävligt långt kvar. Där ser man två stycken personer gå. Och det är inte ens, alltså det är ganska nära jämfört med där uppe. Vi har en hel del kvar att gå. Nu ska jag damma mina... Jag hade ju ägg med mig. Plocka med mig på frullen. Morse, helt förberedd. Vårt kokta ägg. Det är ingen som med handsprit eller? Man känner inte så jävla fräsch när man håller på att käka med händer. Nu jobbar vi. Nu har vi en bit upp till berget. Som sagt, vi var nyss där nere. Så jag kommer en liten bit. Men jag har en bit kvar. Jag känner att det suger på bra i vaderna. Dra på Amaze festival i förrgår var väl inte det smidigaste kanske. Men det är inget att skylla på. Vi ska upp och ni ska få föra med. Fast det är jobbigt. Sin helvete. Återigen, vad kan det vara? Sjunde stoppet kanske. Jag känner att vi kommer nära nu alltså. Nu lever vi gått hälften här. Det har vi nog gjort. Ja? Vi måste ha gjort. Annars rullar Nicky ner. Vi måste ha gjort. Jag säger ju Macke, hur mår vi? Jo då, det går an. Suger i vaderna så inåt helvete. Alltså det roligaste tycker jag är att jag och Nicky, vi har liksom ändå och lugat. Vi har burkskinka, kyckling med oss, bröd. Macke och Ville, de har kärleksmums, ballerina och öl. Och chips. Och chips. Vi tänkte ju käka i restaurang innan. Det var inte så. Nej. De har inte ens vatten med sig. Det är klart. Jag har vattenflaskan med mig i alla fall. Ja, det är inte fan hjälper det. 2,5 liter. Klockan 7:30, jag gissar på att vi är uppe senast 8:30. Om en timme. Ja. It's very beautiful. I wish you could see it from in real life, but you only see on YouTube, yes. Men jag har inte kommit så här långt för att ge upp. Nej, för fan, vi ska inte ge upp. Lukas, kom igen nu för fan! Ah, jag kommer dö. Vad säger du? Jag är inte svettig. Det är nära nu, gubbar. Vi hittar en sjö här också, mitt uppe i allt. Vi funderar på slutet här, vi får se hur det ser ut uppe. För där har vi redan granne i så fall. Jag vill bara säga, förlåt alla som kollar för att det är dålig kameraman, men jag orkar inte filma. För att? Jag gick upp, vart yr, vart burt i ögonen. Ska vi sätta mig? Det är jag orkat det. Fan snälla någon, det här är ju bara uppvärmningen. Ja, Lukas är sämst tränad av oss här, den saken är säker. Ja. Klockan är 8. 2,5 timme har vi gått. Vi har gått i 2,5 hours. Vi är framme om typ 20 minuter skulle jag gissa på. Toppen är nära nu alltså, helt ärligt. Nu är det fan inte långt på. Helt seriöst. Vi åkte till Norge för att bestiga det här jävla berget. Nu ska vi fan upp. Det må vara jobbigt. Vaderna hoppar nästan där. Men det spelar ingen roll. Så ligger Lukas längst bak såklart. Lukas. Så fint det. Det här fan det är värsta jag varit med om i mitt liv. Det är för fan värre än när jag såg Ludde för första gången med mina egna ögon. BB. Det här är 10 gånger värre. Det här är helt sjukt. Aj. Om ni ska åka till Lofoten och bestiga berg, ta helikopter. Vi är uppe på toppen. Det har gått en timme till. Så 3,5 timme. Och vi är inte ens där vi ska sova. Vi ska sova där uppe. Och jag kommer tuppa i. Vad? Abba var högt. Jag vet inte, alltså, nu ska vi ska bara sitta här och chilla nu. Alltså det var, alltså det är helt sjukt att vi, det alltså det. Det går inte. Det är helt sjukt. Kom, hallå, kom hit och kolla ut här över. Man bara kolla ut här. Hur det bara, man tror man är, alltså. Vad fan tror jag att du är? Ja, det undrar jag med, vad fan tror man? Ja, det här är mäktigt, det här är mäktigt. Jävligt mäktigt. Jag sa det till Ville nyss. Alltså när man sitter här och tittar ut över det här, alltså det här är det finaste jag sett i hela mitt liv. Ni kan ju liksom inte se det på kameran så här hur det ser ut egentligen. Men det är helt sjukt.
Och det här, alltså för mig, det här är livet egentligen för mig. Alltså vad fan mer behöver man egentligen? Ja visst, man behöver mat och sånt där liksom, men... Ja, bos också, okej. Okay. Lite bos, mat. Ett gym här eventuellt i bergen någonstans. Sen kan man leva här hela livet. Gym behövs inte om man ska klättra så här. Nej, men över kroppen då? Behövs inte heller. Det är finaste jag varit på sett hela mitt liv, utan tveka. Nu ska vi ner till den här lilla dalen igen som var. Vad kan det ta att gå dit en halvtimme? Nerför ungefär. Knappt det, alltså helt ärligt. Jag tycker i alla fall verkligen ni ska göra något sånt här. För det här, alltså, det här är mycket bättre än att dra till fucking råd och så supa till exempel. Det här är livet på riktigt, alltså. Det här är helt sjukt. Nu börjar regna. Det börjar dugga nu också, vilket är inte bra alls. Så att vi ska slå upp tältet fort som fan nu. Sen myser vi hela kvällen långt i tältet. Här ska vi bo, tänker vi. Vakna upp till den här utsikten. Inte helt tokigt. Så har lite fräsch vatten. Går man 100 meter. Här så ser ni, så har vi den här sjön jag snackade om här. Så det är nära, vi bor här. Så det blir bra, det blir mysigt. Nu ska vi, jag ska hjälpa till Lukas och sätta upp tältet. Fan, alltså det här är livet, alltså det här är livet på riktigt. Nu snackar vi. Nu har vi något här, nu liknar det något. Macke, jag vet inte, alla, nu ser det bättre ut dock. Mackes tält är för 3 pers, det ser jag. Jag och Lukas har vårt lilla runktält här. Nu ska vi mysa hela natten lång här. Ja, har ni utsikten då? Det är så tråkigt för det ser så mycket finare ut i verkligheten, men det är fint. Ska packa upp nu tältet. Jag och Lukas här nickar om. Håller på med grejer i sitt tält. Har vi något med sig idag eller? Vi ska ta ett dopp sen. Ge mig myslibar, fan är det. Ska vi se vad det är för någonting. 3 rätter just nu. Nicke, du får komma hit så får vi äta tillsammans vår. Ja, jag kan hämta bröd så dig. Helvete vad lök jag äter. Ja, men. Lite middag. Red Bull. Kyckling. Bröd. Det började precis regna när vi gick in i tältet. Vilket var en bra jävla timing. Hoppas att det håller för regnet, men det ska väl det göra. Alltså vi ska signa ut nu. Klockan är 9:15. Eventuellt om det slutar regna ska vi gå ner och ta ett dopp. Det får vi se. Och jag vill tvätta av mitt ansikte för jag känner mig skitlökig. Men det var en grym jävla dag. Imorgon ska vi hajka igen till hem. 2,5 timme. Men det vill man inte tänka på nu. Tack för en trevlig dag. Det var nästan i din sovsäcke tag också tror jag. Det var en stenjävel. Man har inte sovit som en jävla maskin i natt kanske, men man har inte sovit bedrövet heller. Klockan 8 håller på att tuppa av för solen pressar på tältet, så det är 77 000 grader där inne. Ska väl ta en morgonpromenad, catcha lite sol, så får vi packa upp och röra oss. Kolla Macke som nickar tält idag. Vårt förtält har försvunnit. Deras tält. Kolla bak. Det var något som är... Jag har inte sett bak för fan. Ja, jag kan se det här. Så film, väggarna har varit på mindre och mindre. Alla fuskbygge. Vilka drängar kan inte bygga tält. Nej. Igår var det någon jävla kycklingko som väckte mig precis när jag skulle sova också. Jag vet inte fan vad det var för någonting. Det var någon jävla djur här utanför. Klockan är 9:15. Jag tippar på att vi är vid bilen om 1,5 timme ungefär. Vi ska ta en annan väg tillbaks. Som vi tror kan vara smidigare. Jag och Ville var kikade här borta. Att man följer liksom stigen. Ner bakom där. Sen går man ner här och bilen har vi här borta någonstans. Vi får se. Ni får följa med så får vi se. Har vi 5 eller 4 timmar till Norrvik? Är det 5 till och med? 5 timmar. Åh, 5 timmar bil. 2 timmar gång. 7 timmar färd totalt. Plus äta. Vi kommer fram om 8 timmar kommer vi vara på hotellet. Äntligen nere. Det tog bara typ 35-40 minuter ner. Den här vägen var mycket snabbare. Nu har vi dock bilen en jävla bit här. Fast det är mycket skönare att gå så här på asfalten än att gå i bergen. Vi ska traska till bilen. Kanske ta en 20:15. Sen ska vi... Åka. Bada. Hit ska vi hitta någonstans och käka. Och sen... Vi ska ju bada. Det är nära. Men jag ser mest fram emot ikväll. Bosa onsdagsklubben ikväll. Nu har vi stannat på ett ställe. Med jo, då har vi faktiskt en jävligt fin strand. Som jag ska ta med er på ska ni få se. Boysen som ni ser. Nej. Helt redo för båda. Så vi ska ta ett upp i Lofoten. Kan ta sköna bilder här liksom. Jävlar vad fint det var här. Hoppas vattnet är lika varmt som det ser ut. Det ser jävligt kallt ut skulle jag säga. Ja, jag tror också det. Go!
ska vi in och käka skön pizza i alla fall på... Kolla lunch, 85. Okej. Liten pizza med dricka eller dressing? Efter ett dygn i berget så lämnar jag unna sig lite. Jag har kebab, dressing, bearnaisesås, cola och så kommer fet jävla pizza snart. Ni ska få se vad jag tog. Jag tog extra. Jag tar alltid extra allt. Ja, det ska ta en timme för det att beställa. Ja, de var ju sega. Det ja, men var de var nybörjare. Nybörjare på jobbet. Men, och jävlar vad fort det gick för dig. Ja, men som vanligt för dig alltså. Jag vet, det tar tid för mig. Du tar den simplaste pizzan som går att beställa. Och så lägger du till halva menyn. Jag vet. Nej, men jag la till. Jag tog liksom en margareta. Margarita. Han tog en margareta bara så. Sen la jag på kebab. Jag la på skinka och kyckling. Och sen fattar du inte ens norska när de pratar med dig. Nej. Vilket storlek? Va? Vad menar du? Men det gick för fort. Är det mineralvatten? Det är vanligt kallt. Vanligt kallt vatten du dricker. Väldigt, väldigt gott. Så vill du inte ha öl längre eller? Jag har inte velat ha haft någon vatten senast 12 timmar. Helvete vad stora de är. Han stod där inne, jag behöver nog deffa nästa sommar. Ja, han sa precis, han ska deffa, han ska ta en stor pizza. Helvete vad det spin ut alltså. Nu sitter jag här fyra till hungriga grabbar som väntar på pizza. Nicke beställer familjepizza, får se hur stor den är. Om du inte orkar hela kan jag hjälpa till. Tack så mycket. Kyckling kebab. Nu jävlar. Nej. Fyra stycken. Vi ska ladda upp lite färdkost. Så har vi 4 timmar kvar till hotellet. Det fanns en kvar. Nej, en kall kvar. Ja. En kall kvar fanns det. Sen en bar och sen ska vi se. Ska testa smaka det här. Nicke sa att det var gott. Vatten med smak av persika. Så typ Loka utan kolsyra. Oh. Du testade segemän. Om du inte visste så instans vatten. Var det en segemän eller? Ja. Ah. Sen tog William köpte segegubbar. En röd och grön. Ska se vad som kommer här. Jävla goa med segegubbar. 4 timmar kvar till hotellet då. Okej. Sviten införskaffad. Vi sov på det här hotellet i förrgår natt, första natten, men nu det här var ju stort. Ja. Bäddsoffa för 2 pers, här kan man sova. Det här rummet är egentligen för 4, men Ville sa att han sov på golvet, så det är skitsamma. Toan var väl, ja den ser fan exakt likadan. Ja den är, ja, exakt ja, lika. Den var exakt lika, men annars, jävligt fräscht. En skön balkong så vi kan sitta och bosa på. Ja just det, vi går ut, kolla. Kolla på de drängarna. Så fick jag drängar alltså! Skratt och drängar! Ja där sitter de. Vi sa det, vi delar upp oss och vi går in 3 först och sen kommer de 2 sen. Sviten, vi får se vad vi hittar på ikväll. Flyget går hem imorgon från Kiruna så att vi har hela kvällen på oss. Okej, dags för käk. Macke är lite halvsugen på, som ni ser. Han är lite halvsugen på boos. Ja, på vilka däck man är. Här hit vi ska. Ja. Ja, Macke är reseledare i alla fall. Grillmix. Kött, kyckling, kebab, sås, potatis. Nicke damm också grillmixen, de andra tar en jävla gyros, de tror de är på en jävla pizzeria för fan. Jag kommer äta upp allt, utan problem äta allt. Nu hamnar vi i en jävla innebandy. Ska jag köra match då? Men jag kommer bli svettig direkt. Sitter här nu, kvar. Sitter och kollar på min gamla video som tydligen alltid går bättre för. Lukas fattar inte hur. Nej. Vi tänkte dra ut ikväll, men det blir inget. Nej, jag och Ville tänkte. Nej, nu ska vi se exakt hur det var. Stäng av pausen då. Det var det, vi skulle inte gå ut. Men Ludde var så jävla hungrig på norska jäntor. Så, men vad gör Ludde? Det är faktiskt jag som ballar ut. Vad gör Ludde? Asså, jag är så jävla ute bak. Jag måste dra och skita. Ja, jag bajsar sönder fan. Så nu ska vi sova allihopa. Jag vill tacka för att ni tittar. Vi hade en jävligt bra semester. Semester ska man kalla det här. Vad fan ska man ens kalla det? Weekend. Ja, äventyr med boysen. Det var jävligt trevligt, jävligt kul. Jag hoppas att den här videon var lite mer sammanhängande än till exempel Rådhusvloggen. För den var ju åt helvete egentligen. Tack och puss och bock och hej. Lever på steg. Vi är rena där framme. Vi har egentligen tänkt avsluta videon. Men vi vill se. Är det någon som vågar klappa eller? Alltså jag svär. De kommer springa iväg nu. Jag släpper kameran! Nej, men ska du gå iväg så helt ärligt, vi kan kolla på dem. Kom! Kom! Fuck, vad stora de är. Fick du med någonting? Jag tror det. Men jag såg dem i alla fall. Nu vi står och kissar, vi ska ta kisspaus och sen nu rullar vi hemåt till Sverige.